Så blir det musik också från gänget från musikalen Joyride som just nu spelas i Stockholm. En hyllning till Roxettes låtskatt och fylld av ikoniska musiknummer. Snart ska vi få höra Listen to your heart. Snart. Vi ska få musik nu ur succémusikalen Joyride the Musical baserad på Roxettes fantastiska låtskatt. Musikalen har gått för fulla hus en tid i Malmö och nu har den just haft premiär på Kinateatern i Stockholm och det ska vi snart prata mer om. Men nu ska vi få höra en av Roxettes mest kända låtar. Här är Listen to your heart. But that love falls apart. Your little piece of heaven turns to dark. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. But listen to your heart before tell him goodbye. Sometimes you wonder if this fight is worthwhile. The precious moments are all lost in the tide. Yeah, they swept away. Nothing is what it seems. The feeling of belonging to your dreams when he's crying for you. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. But listen to your heart before you tell him magisk musik ur musikalen Joyride. Det blir mer musik lite senare i Nyhetsmorgon. Då ska jag också prata med Hanna Hedlund och resten av gänget.
Vi ska få mer musik nu ur musikalen Joyride the Musical. Förstås baserad på Roxettes fantastiska låtskatt. Den här musikalen den har gått för fulla hus en tid i Malmö och nu har den just haft premiär på Kinateatern i Stockholm. Det ska vi snart prata mer om. Men nu ska vi få höra en av Roxettes mest kända låtar. Här är It Must Have Been Love. Varsågoda. Lay a whisper on my pillow. Leave the winter on the ground. I wake up lonely. This air of silence in the bedroom and all around. Touch me now. I close my eyes and dream away. It must have been love, but it's over now. It must have been good, but I've lost it somehow. It must have been love, but it's over. Till the time had run out. Make believing we're together, that I'm sheltered by your heart. In and outside, I turn to water like a teardrop in your palm, and it's a hard winter's day, I dream away. It must have been love, but it's over now. It was all that I wanted, now I'm living without. It must have been love, but it's over now. It's where the water flows. It's where the wind blows. It must have been love, but it's over now. But it's over now. But I've lost it somehow. It must have been love, but it's over now. It was all that I wanted. Now I'm living without. It must have been love, but it's over. But it's over. It was all. Now I'm living without. It must have been love, but it's over now. It's where the wind blows. Fantastisk musik ur musikalen Joyride som vi ska prata mer om alldeles snart här i Nyhetsmorgon söndag. Hej! Välkomna Anton, Jessica, Hanna. Yes. Vi har ju haft förmånen att få höra fantastisk musik ur musikalen Joyride som har gått ett tag nere i Malmö för fulla hus, eller hur? Och nu har ni precis intagit Kinateatern. Japp. Hur är det då? Berätta. Ja, det är fantastiskt roligt. Jessica som var med i Malmö. Vi är ju helt nya. Du är den enda som kan vittna om hur det faktiskt är här i Stockholm. Det är helt underbart. Är det? Yes. Oj, oj, oj. Ja. Vilket gäng. Nej, men vi har ju fantastiskt roligt. Och vi säger det, man kommer inte trötta på de här låtarna. Det är så ynnest att få sjunga dem varenda kväll. Jag känner, jag kommer inte, så fort det liksom slår an så här, i liksom introt så bara...
på typ varenda låt. Ja, man kan ju varenda textrad, Hanna. Ja, eller hur? men ja. Så man får inte Anton sjunga fel. skrattar. Nej. Precis. Men innan vi går in på det, berätta lite om handlingen i musikalen. Ja, just det. Men jag utgår ju från mig själv förstås. Jag är väldigt viktig för den här musikalen. Och jag spelar Gary som driver en stylistagentur då. Där Stephanie jobbar som stylist. Du har haft liksom designerdrömmar, men de har slagits lite i kras på grund av barn och tufft arbetsklimat och sånt där. Och vi jobbar med att klä kändisar som inte kan klä sig själva. Och där kommer jag in. Där kommer Meredith in, alltså Meredith Marushka Delicado som spelas av Hanna. Det är jag. Som ju när vi träffar henne är ganska skandalomsusad såpa, kändis som mest klär omslagen av skvallerblaskor. Som den sämst klädda. Ja. Ja. Och en dag så hittar Stephanie ett ölunderlägg i sin man Joes jackficka. Ja. Med en invit. Att det kan finnas en annan kvinna. Exakt. Och där kan ju historien ta slut. Ja, Tack och hej. Men det gör den inte, det är då den tar fart. det är då den tar fart. Ja. Det nystas. Ja. För det vi berättar nu, det händer ju egentligen de första 20 minuterna. Ja, Så att exakt. det är Just det, vi har liksom- spoilat de första 20 minuterna. Ja. Och jag tänker, då blir det ju hämnd och det är otrohet och det är Jajamän. Det är svek. svek. Men Joyride, vad kommer liksom den åkturen Ja, in? just det. Men det är väl livet. Liksom. Ja, det är det här är ju som en romcom, som en riktigt bra romcom som innehåller allt. Liksom. Ja. Smärtan, sorg, precis, hämnd, allt det här. Glädjen, Ja. förändringar. Ja. Ja. Så att det är ju en joyride. Ja. Det är det. De har tagit ner dramat på ett... Alltså för alla i lokalen, även här liksom, i salongen, har ju en relation till otrohet. Oavsett om man är utsatt för det eller bara bisittare. Och jag tycker att det gör allting så himla relaterbart. Egentligen. Och så har man tagit ner historien på en ganska mänsklig, smutsig nivå. Och då blir det skört och drabbande. Och när man får ta sig ur det, komma ut på andra sidan också, att livet kan fortsätta. Och att livet är. Ja, Där är men glädjen. ingen är liksom bad cup eller good cup i den här musikalen heller. Utan det är liksom alla är allt. Ja. Ja. Det är fint. Ska vi ta och titta lite? Jaha. Hur det ser ut? Varsågoda. Välkommen! Du känner min stylist, Stephanie Jarvis. Hej Meredith, förlåt att jag inte kunde Gary, alltså jag kan inte riskera något efter förra katastrofen. Nej, så jag kommer ha på mig den här gamla klassikern. Man är slutet väldigt roligt. Ja, där men med scenen. sen måste man ju också säga det att det är en sån fantastisk fest för ögat med våra 90-talskostymer. Och eftersom att det då utspelar sig i den här stylist- och modevärlden också, så är det ju liksom, det är verkligen en fest. Alltså, klädmässigt. Ja. Men hörni, musiken då? Alla har ju något förhållande till Roxette, på något sätt i alla fall. Hur var det att få sätta sig verkligen in i Roxettes Det var väl lite en fantastiska låtskatt? skräckblandad förtjusning, tror jag. För man har ju en relation till dem och enorm respekt för Marie Fredriksson som har satt sin ande på alla låtar. Så att det var... men man får tänka om, för det går inte att göra det bättre. Man får göra det på ett annat sätt med lite andra kläder och kanske att att det får en ny mening på något sätt. Så det var lite så, tror jag. Och Anton, du fick ju upptäcka den här musiken. Ja. Jag tillhör någon konstig förlorad generation som inte liksom hängde med på Roxette. Men för mig är det ju så, jag går ju omkring nu hela dagarna i extas istället för att få liksom upptäcka detta på nytt. Det är helt fantastiskt. Men kan du beskriva känslan då när det började gå upp för dig vad det var du egentligen hade missat? Men vi satt där, vi hade genomsjungning. Sitzprobe som det heter på musikalspråk. Och så kom bandet in. Det blev så fett. Hela lokalen bara omvandlades till en konsert. Det är läckert. Det är fantastisk musik. För det här är ju lite soundtrack of our lives. Ja, alltså, eller hur? verkligen. För mig är det ju hela liksom, tonårsperioden. Med brustet hjärta och tryckare och liksom, första fyllan typ. Nej, men alltså, det är alla stora känslor och musiken innehåller det. Och musik är ju också som små kapslar av minnen. Så fort man hör en låt så är man ju tillbaka i det där. Så för mig har det ju varit liksom
bli ung på nytt nästan. Och med det här. Ja, nej, det är fantastiskt. Och Per Gessle har ju varit medproducent också i musikalen. Och verkligen superengagerad, vilket har varit fantastiskt kul och så inspirerande för oss. Det har ju gjort, alltså, musikalen har ju gjort resan då från Roxette popband till Malmö där det var orkestralt, full orkester. Jocke Hallin har arrangerat om det. Och nu har den gjort resan tillbaka då till popband-setting igen. Per Gessle har varit inne och haft popskola med oss. Ja, men berätta om det. Ja, men det är så tajt. Vi är nästan för tajta. Ja, men han kom in och pratade om vikten att hela tiden ligga på ettan. Och det var så fan vad bra alltså. Ja, men kan ni beskriva, hur gör man det? Kan ni sjunga något? Nej, ett exempel. Vad är klockan? Vad var det jag gjorde fel? Jo, men det var någonting jag sjöng också som han så här, hold on tight. Och mitt A är lite för... Nej. Så jag skulle tänka mer Y. Hold on tight. Där. Alltså, jag hör det, va? Så bra det blir. Det är så små grejer som faktiskt blir så skillnad. Ja, men vilken skillnad gör det då, Hanna? Hur man liksom fraserar? Ja, men det gör ju väldigt mycket alltså, det gör ju en skillnad när man liksom hänger efter bitet eller om man är på det. Det blir liksom det blir en väldig skillnad. Liksom. Och sen är det ju det som också är så fantastiskt med den här musikalen. Det är ju fortfarande Jocke Hallins fantastiska arv. Och vi körar ju hela tiden bakom scenen på varandra. Det är otroliga körarrangemang. Och då är det ju extra viktigt att alla är tajt och gör exakt likadant. Liksom, för att det ska låta som en enda röst. Och det gör vi. Det låter faktiskt otroligt bra. Annars så kommer Per fram och... Ja, verkligen. Alltså, verkligen. Det är ju hans bebisar som vi får ta hand om. Så det är med stor ödmjukhet och så tacksam att han kommer in till oss ofta. Och Jessica, du som har levt med den här musiken länge nu då, både i Malmö och nu i Stockholm. Det är fint att verkligen stanna upp och tänka till över Roxettes storhet. 4 Billboard-ettor. Ja. Det är helt otroligt. ABBA hade väl en, tror jag. Ace of Base en och Björn Skifs en. Ja. Det är helt Det är ju otroligt. Nej, men det är så stort. Och de får vi sjunga. Och det är också så kul under den här tiden att man har sin favorit och så upptäcker man, nej, men nu är den här min favorit. Eller att man upptäcker nya låtar så här, hela tiden också. Och det är väl lite förhoppningen att publiken ska kanske också känna det när de går därifrån. Att den där låten, den måste jag gå hem och lyssna på eller så. Och det kommer de få göra länge nu, eller hur? För det är väl klart nu att ni... Ja, vi har ju släppt upp biljetter till mars. Yes! Det är strålande. Ja, vi kör fram till 20 december. Sen har vi en liten julpaus. Sen har vi nypremiär 8 januari. Och så kör vi hela vägen fram till mars. Ni får fira julafton i alla fall. Ja, verkligen. Det ska vi göra. Men sen ska vi raskt tillbaka. Utöver Joyride då? Vad har ni med på gång under hösten? Hinner man göra någonting? Just nu känns det som att jag inte ens har hunnit tvätta på så här 7 veckor. Så det ska jag göra. Anna ska tvätta, det är jättebra. Nej, men sen har jag dubbar ju en del och såg faktiskt att den har premiär typ 3 oktober. En film där jag gör en huvudroll i för första gången som röstskådespelare. Som också utspelar sig i liksom det här Joyride-landet. Det är så här Grand Prix. Så att min huvudrollsinnehavare, hon åker rallybil. Jaha. Jag tänkte det var en rolig kombo. Underbart. Så jag ska gå på bio. Joyride för hela slanten där. Så Jessica, jag kör Joyride här nu. Och tvätt. Och tvätt och lite matlagning och trädgårdsarbete. Just det. Och jag kör Joyride. Men jag hänger lite på Sandhamn också och löser mord förstås. Och sen har jag faktiskt precis släppt en barnbok. Tillsammans med Per Andersson och Christian Wedel. Som kom här om veckan. Jag hann inte ens gå på så releasen själv. Det är fullt upp. Det är fullt upp. Hinner ni rösta i kyrkovalet idag då? Ja. Samvetsfråga. Ja, det ska vi göra. Okej. Ja, det gör vi. Hörrni, jättekul att ha er här. Tack för allt. Tack för musiken. Tack för att vi fick och komma. lycka till nu med Joyride the Musical på Kina Teatern i Stockholm. Tack.